Jag har valt en jordglob för att jag vill visa hur mycket jag älskar denna jorden och hur mycket respekt jag känner för naturens rättigheter, för djurens rättigheter och självklart mänskliga rättigheter. Och så ser jag mig själv som en världsmedborgare och tycker att vad som sker någon annanstans på jorden angår mig, det bryr jag mig om. Så jag älskar ju också människor. Så min kärlek till den här planeten. Jag vill få stopp på våldet mot kvinnor. Som, det är den största säkerhetsrisken som vi som invånare inom EU konfrontar varje dag. En annan är romers rättigheter, klimatkrisen vi befinner oss i och mänskliga rättigheter. Men vi kan inte prata om någonting om det om vi inte tar hand om och löser den här klimatkrisen som vi befinner oss i. Man ska skicka mig till EU om man vill ha någon som står upp för mänskliga rättigheter, för demokratin och för rättsstatsprinciper. Och se till så att jämställdheten inte får mera bakslag inom EU nu. Nu är det nog.